Har vi gått en bit? Ja. Här i dammen har vi också Vilma. Vilma är 18 år. Nu har vi också en till liten här som heter Silja. Hon verkar inte vara så hungrig. Är inte Silja hungrig? Vad tar du Silja då? Hon borta? Hon borta? Ja. Rinkar och rinkar och rinkar. Här har vi då Östersjögråsälar. Den största av de tre arter vi har i svenskt vatten. Gå på din sida. Om det är så varmt så brukar de inte vilja ha så mycket fisk. Det är faktiskt ett under att vi har fått det här. De har inte varit så hungriga de senaste dagarna. Och sen, de är väldigt klumpiga uppe på land och snabba i vattnet. De kan simma upp i 2 meter per sekund. Vill man få visa hur snabba de är? Kan du visa hur snabba du är? Vi ska se om vi kan få någon sällan. Åh, vad vackert. Det ser ganska knappt. Väldigt lugnt, inte du? Bra. Och så sjunger vi. Nu har vi duktiga. Och så puss. Åh, vad fint. Och så tappar vi lite rock'n'roll. Bra! Då ser vi om du kan hoppa. Vad skulle du nu? Kör en liten hoppsnör här. De är lite knuffigare än delfiner. Vi ser om Vilma kan hoppa. Okej. Och så vidare. Och fisken de äter det till. Och i det vilda så kan de äta allt slags fisk. Och är det stora fiskar så använder de klorna på framlabbarna att slita sönder fisken med. Så deras framben kallas alltså för framlabbar och bakbenen för baklabbar. Och vi tränar ju sälarna för att de ska få tänka och använda huvudet. Och för att de ska få röra på sig. Men också i medicinska skäl. Toppar jag fram frikläven till Toppa så ska hon öppna munnen. Så kan jag titta i hennes svalg och på hennes händer. Jag kan också ge henne ögondroppar.